Vintern rasar tuttar våra fällar, drivans blommor smälta ner och dö. Himlen ler i vårens ljusa kvällar, solen kysser liv i skog och sjö. Snart är sommar här i purpurvågor, guldbelagda asur skiftar han ner. Ligga hänga ner i dagens vågor, och i lunden dansar källor ner. Snart är sommar här i purpurvågor, guldbelagda asur skiftar han ner. Ligga hänga ner i dagens vågor, och i lunden dansar källor ner. Ja, ja, kommer hälsen glada vindar, ut till landet, ut till fåglar ner. Att jag älskar dem till björk och linda, sjö och berg, jag vill dem åter se. Se dem ensam i min barndomstunder, följa bäckens glans till klarnars sjö. Rasten som i furu skogens lunder, vattenfågels lek vid kärn och ö. Se dem ensam i min barndomstunder, följa bäckens glans till klarnars sjö. Rasten som i furu skogens lunder, vattenfågels lek vid kärn och ö. Glad som fågel i morgonstunden, hälsar jag våren i friska natur. Lärkan med svarar och trasten i lunden, är bland åkern och orren i fur. Glad som fågel i morgonstunden, hälsar jag våren i friska natur. Lärkan med svarar och trasten i lunden, är bland åkern och orren i fur. Silvrar i veckorna små, hoppa och slå, hoppa och slå. Vänliga armar i duvor och stenar, se hur det spritter i buskar och grenar, av liv och av dans, av liv och av dans. I den härliga vårsolens glans, se hur det silvrar i veckorna små, hoppa och slå, hoppa och slå. Vänliga armar i duvor och stenar, se hur det sprittar i buskar och grenar, av liv och av dans, av liv och av dans. I den härliga vår solens glans, i den härliga vår. Ooh.
Weg des Wiedenjustings,
Tjena mig, välkommen till vår bygd igen. Tjena mig, välkommen, våra lekars vän. Känslans guda flamma, känslans guda flamma, Betes fick din ljusning. Nu lunden sköte, och blommans blomma, skoppa stiga dit till möte, till vänligt glada offer och riktigt låt det susas, dessa rosen hästar, till de ära brusas, våra synar väckar, nu lunden sköte, och blommans blomma, skoppar stiga dit till möte, till väldigt glada offer. Tjena mig, välkommen till vår bygd igen. Tjena mig, välkommen, våra lekars vän. Känslans gula flamma, känslans gula flamma, väckes vid din ljusning. Jordens skyar skana, kärlek har förtjusning. Sorgens ljud för våren, tjena mig, välkommen till vår bygd igen. Tjena mig, välkommen, våra lekars vän. Känslans gula flamma, känslans gula flamma, väcktes vid din ljusning. Hör med tacksam tunga, tusen fåglar sjunga. Nästa sång, som är synnerligen traditionell på första maj och på Valborg, är Ljuva flicka. Och den här gången så ska vi sjunga för en mycket speciell flicka,
nämligen Astrid Kvist som är Finlands äldsta ungdomliga pensionär, 109 år. Och den här tillägnar vi speciellt dig, Astrid. Spelar sorgerna, delar fakan kring berg och dag.
Sjung om studentens lyckliga dag. Låt om oss fröjdas i ungdomens vår. En klappar hjärtat med friska slag. Och den ljusnande framtid är vår. Sjung om studentens lyckliga dag. Låt om oss fröjdas i ungdomens vår. En klappar hjärtat med friska slag. Och den ljusnande framtid är vår. Inga stormaren i vårt sinne bo. Hoppet är vår vän. Och vid dess löften tronar vi knyta förbund i den lund. Där det härliga
Ja, hörni, i dagens tidningar och i alla medier egentligen så talar man ju mycket om skogarna. Och man talar ju om förstås om den här klimatförändringen och då har också skogen kommit in i diskussionen i och med det. Och det pågår då saker som en del säger att skogen har förändrats mycket och andra säger att det är nödvändigt att den förändras på det sätt som den gör och så vidare. Så det de här olika åsikterna kan man säga strider ganska mycket med varandra. Men den som har följt med naturen under en längre tid, jag själv började jag med fåglar 1959 och jag håller på med fåglar, skogsfåglar och ringmärkning och liknande sedan dess. Så det blir i 60 års tid har jag följt med stadens skogsområden. Det var så att vi då kom i kontakt med Pelle Johansson. Han var en skicklig ornitolog och ringmärkare, en av de främsta i landet på den tiden. Och tack vare honom då så fick man det där intresse också för skogen. Och det var så den tiden så i Kristinestad så fanns det inte ett enda kalhygge som man kunde kalla för kalhygge. Utan det var en Ike Heimonen som var den här skogsansvariga och under hans tid såg man till att sådant inte hände. Men sedan då på 70-talet så överlät man skogarna till Vasa distriktsskogsnämnd att de fick göra upp de här skogsbruksplanerna första när man gjorde det för 10-årsperioder. Och då blev det med samma en helt förändrad bild. Man tydligen så hade man där tänkt sig att skogen är till för skogsindustrin. Så det var som hur man skulle använda skogarna och de som skötte om att göra på planer och skogsindustrin. Det var som hand i handsket i varandra. Så man såg bara att skogen hade ett värde och det var att vara råvara för cellulosaindustrin som då var, och pappersindustrin som var de främsta som ropa efter råvara. Och då kom ju Metsäbotnia till i Kaskö. Och det var ju så att skogsindustrin, de kanske inte ser på lång sikt på skogarna utan de tänker sig att okej, de kan utnyttja resurserna inom ett visst område, kanske i 30 år, max 30 år. Och sedan lägger de ner fabriken och så söker de sig någon annanstans, till Kemi eller någon annanstans där det finns skogar fortfarande. Så det är det där som har varit förhärskande i tankesättet hur skogen ska utnyttjas. Man har inte tänkt på friluftslivet, man har inte tänkt på rekreation överhuvudtaget när det gäller skogar, man har inte tänkt på naturvärdet. Och nu i dagens tid så talar man ju om biodiversitet, om det hur skogarna förlorar sina arter i och med att det blir kalhyggen, det blir plantskogar, det blir plantager. Man kan inte säga att man äger om man har en sån där skog som har blivit planterad och utdikad och gjort markberedning och sånt. Så man kan ju inte tala om att det blir en skog utan det blir en plantage. Och vi är nog förfärade när vi ser vad som sker i Sydamerika, i Amazonas, i Indonesien med skogarna. Överallt där skogarna huggs ner i våldsam takt och ersätts av oljepalmplantager och liknande. Så tycker vi att det där är fruktansvärt. Men vi gör precis på samma sätt i våra skogar idag, bara det att det blir gran eller tallplantager. Annan förändring är det inte. Och då när man har följt med hurdant liv vi har haft i våra skogar så ser man ju att det finns ju ingenting som motsvarar det liv som det har funnits i den tidigare i dagens planterade skogar. Man talar om att skogen är skålsänka, men det tar ju säkert omloppstiden på en skog är ju 80 år, så det tar kanske en 60-70 år före man kan börja tala om att skogen utgör, den nya planterade skogen utgör en sorts kolsänka. Men när man tänker på att kolet så en stor del av det finns i marken, där det finns
mossor, lavar, ormbunkar och risväxter, blåbär, lingon och så vidare. Allt det där så tar ju upp hela tiden och har det i sitt rotsystem, så finns det där kolet. Men allt det där frigörs när man hugger ner allting och dikar upp det och gör en våldsam förändring av skogsmarken. Så när man ser till biodiversiteten, så man kan räkna upp idag säkert en 30 kanske procent av arterna som har funnits i skogsmark så hotas idag till sin existens. Om jag tänker på Kristinestad så ännu på 70-talet så vi hade här 5 revir med duvhök. Vi hade tjäder i skogarna, vi hade orrar, vi hade järpe. Vi hade sparvhök i skogarna, ormvråk till och med, bivråk och sedan alla småfåglar. Vem kan idag säga att de hör från sin trappa sjungande rödhake, hör daltrast, hör rövingetrast, björktrast. Alla de där arterna har minskat så radikalt så att det är bara en bråkdel av det här som återstår. Och det kan vi inte tro att återkommer när den där skogen växer upp. För det är ju en plantage där det inte finns liksom någon näring för insekter. De enda insekter som kanske trivs i sån här skog så är sådana som blir som skadeinsekter. Och då måste man då bekämpa dem förstås för att de inte ska förstöra barrträden som de då har angript. Så det är det enda. Och man märker ju det där när man kör längs med våra vägar nu för tiden på somrarna. Så förr, många säkert som fick körkort där på 80-90-talet och ännu på 2010-15, så minns kanske hur det blev insekter på vindrutan när man körde. Det var fullt med insekter som hade krockat med vindrutan. Men idag, redan för 2-3 år sedan så märkte man att det blev mindre och mindre och jag märkte nu i fjol somras så ingenting. Det blev inga insekter på vindrutan. Och det är inte det att insekterna skulle ha lärt sig att undvika vindrutan, utan det är bara det att det inte finns. Och så funderar många att man har satt upp holkar för flugsnappare och rödstjärt och för andra arter. Men det kommer inga fåglar i den. För det finns ingen näring. Tempel i fjol så var det på flera ställen som svartvit flugsnappare började bygga och de hade bo och lagt ägg i bona, men det blev inga unga för det fanns inte tillräckligt med insekter. Så där är det stora problemet idag. Och det där har man ju talat redan länge om att hur går det med alla humlor, med bin och getingar och många andra insekter som pollinerar. För vi ska veta det att alla växter har inte vindpollination. Utan en stor del av alla växter som ska pollineras av insekter. Och om det här försvinner så vet vi vad det innebär. Och då kommer man in på det där att hur ska vi liksom göra för att skydda någonting? Rädda någonting? Och nu är det ganska intressant. Man har sett att exempel den här bonden fungerar i dansk TV. Han har börjat med det nu att han försöker inom en stor kommun i norra Jylland informera folk. Det har varit den som motsvarar stadsdirektör och många andra där i staden eller kommunen. För att de ska liksom frångå de här kortklippta gräsmattorna. För man har ju märkt att de där kortklippta gräsmattorna som vi har överallt i Kristinestad. Och stadens parker och också på gårdar. Så de tar koll på insekterna i och med att de inte tillåter några blommor. Utan man ska låta, jag såg just här i tidningen var det en biodlare, han var ordförande för biodlarföreningen i Finland. Så han sa det att när de ville att han ska ge några råd om hur man ska göra för att rädda honungen. Så sa han att det främsta är att låt gräsmattorna blomma. Sätt gräsklippan i lager någonstans och så gör man mycket för att få tillbaka kanske de här arterna som pollinerar och ger honung. Och det där
Där är det också viktigt att man skulle längs med vägarna, vägrenarna, skulle man låta, man ska inte klippa de där vägrenarna hela tiden, utan först sedan när allt har blommat ut på sensommaren, kanske någon gång i så där augusti månad, eller då kan man börja liksom klippa ner den, men för det ska man låta den vara, för det är viktiga för alla de här insekterna. Och sedan längs med dikesrenar och just som sagt trädgårdar, man kan ju ha en liten ruta som man klipper där man sitter kanske och njuter av sitt morgonkaffe när fåglarna sjunger runt omkring. Men låt resten vara, låt det vara i fred. Och det, där skulle jag just hoppas att i staden, de som sköter om, den som är ansvarig för parkerna, skulle liksom ändra inställning här och se hur man har gjort i Stockholm, hur man gör i Åbo, Ekenäs, hur man där liksom diskuterar om hur ska man göra för att öka på biodiversiteten och kanske rädda bina och få en honung igen som är värd namnet. Så där är några sådana viktiga saker. Men när man då ser till just de här arterna i parkområden, så vi har i Kristinestad, så ännu för en 5-10 år sedan så hade vi åtminstone närmare 10 näktergalar som sjöng här längs med Lappfjärdså, Tjöckån, i Kristinestad, längs med Skatavägen och här vid Norrfjärden och så vidare fanns det. Men nu för tiden så man har slagit ner och sågat ner det mesta de träna och bara favorisera kortklippta gräsmattor överallt. Och då försvinner allt det här andra. Det som ger liv och glädje i naturen, det är borta. Så där har vi nog en viktig sak. Och då ser vi ju här på ett sånt här hygge hur det ser ut. Hur man kalhugger rutor då, det föreslaget att vissa rutor ska förnyas. Och så hugger man ner allt och så blir det där, så blir det en del större träd längs med. Och så när en storm kommer så fälls de också. Då faller de, det är förstås bara där närmast kalhugget, så det är kanske så att om man låter dem ligga så kanske det då inte leder till att det faller ännu mer inåt skogsmarken. Men det är ett problem ofta för skogsägarna. För här i Österbotten så har vi långa smala skiften ofta. Och då när en kalhugger sitt, så blir det risk att den här som har lite ett smalt skifte då, så han förlorar sedan sin skog, en stor del åtminstone av den. Och det blir svårt att sedan ta tillvara den när de ligger kors och tvärs de här träna. Så där är sådana stora problem. Och därför har man ju börjat tala om det här med kontinuerligt skogsbruk. Att man återgår igen till det som var rådande ännu på, kan man säga, 60-70-talet i stor del. Att man bara tog de där avverkningsmogna granarna och tallarna. Och man gjorde stockade förstås, för det var bäst pris. Och så kom det då in det där att man tog också virke för cellulosa framställning och pappersindustrin behövde det. Så då blev det att man tog allting. Och så blev det ekonomiskt lönsamt för de här storbolagen att allting togs så mycket som möjligt, snabbt. Och det gynnar ju inte egentligen skogsägaren. För tänk på det, vi måste tänka på det att skogens omloppstid är åtminstone 80 år. 80 kanske närmare 100 år här i våra trakter. Så att tar man ut allting nu från skogen, så har ju inte ens barn och barnbarn någonting att fröjda sig över i skogen. Det enda de kanske får lov att göra är att fara och röja lite i de plantbestånden. Det är det enda som de och kanske kan få lite då. Om man låter björken och några lövträd växa upp, så kanske de kan utnyttja det som lite ved åt sig och så vidare. Men annars så är det förlorat. För kommande generationer. Så det är. Man kanske behöver en ny bil och en ny större traktor och så vidare. Och då tycker man att jag hugger skogen och så får jag råd till det. Men att det är det. Man får fråga sig, vad har vi sen? Vad är det sen att ha när alla de här djuren och växterna är borta? Ingenting. Så det. Och sedan är det ju viktigt det där att man
när man då, om man då börjar göra så att man tar ut lite istället ur skogen, så där glesar ut den. Så då ska man se till att man inte gör så som man gjorde där vid Alesundsåsen här i stan. Där man tog så mycket så att det blev så gles skog kvar så att en stor del börjar falla sedan när det blåste. Det ser alla som går där längs med den där stigen, som rekreationsstigen som löper igenom Alesundsåsen. Efter varje storm så ligger det en del träd. Och det beror på det att den här firman eller firma som avverkade tog bort för mycket. Det har ju varit ett rekreationsområde, parkområde som fick vara i fred förut. Men sedan var det nya vindar som blåste och då ska man också börja vända sån mark. Så det är några sådana saker som man alltid tänker på när man ser hur det blir vid våra skogar. Det gäller ju också i lika hög grad Närpesområde och sedan säkert mot Malax också och så vidare. Men märk väl det att det här egentligen styrs från skogsvårdsföreningarna och den som sitter i Vasa. Så de gör upp de där planerna hur skogen ska skötas och då är det ju enkelt att markägaren tror på de här krafterna. Det är skogsbruksingenjörer och liknande som gör upp de här planerna, men de har bara den här, de ser bara på hur det är för skogsindustrin och inte för det övriga. Så där skulle vi måste få en förändring och det borde gå bra att göra det i Kristinestad där staden äger närmare 2000 hektar mark. Att man nu skulle bevara åtminstone, man borde bevara åtminstone en fjärdedel i naturskick. Men att någon procent har vi bara som vi tills vidare. Så att där måste man absolut se om sitt hus. Men okej, vi har våren i antagande och fåglarna, de som kanske flyttar över staden och far upp mot Lappland till, så de börjar finnas här nu och sådana som häckar kanske runt omkring och en del också är de som kanske stannar kvar här i de skogar som finns som dessa skogslevande fåglar. Så de börjar vakna nu till liv och hoppas på att de ska hitta ännu den skog där de har hållit till, att den är kvar. Och vi ska önska dem lycka till på färden. Och att man inser att det här är nog, en av de viktigaste saker vi kan göra är att försöka skydda naturen idag. Göra någonting för att den ska igen blomstra upp. Här är grunderna till puré. Idag använder vi selleri, så vi gör selleripuré. Den här underbar, ser ut som en hjärna. Och den är så god den här sellerin. Jag måste bara säga att den fungerar som puré i gratänger. Du kan rosta den här, koka den bara. Den är underbar. Använd rotselleri. Det är bra idé. Puré kan du göra på morötter, på potatis, på alla rotfrukter, absolut. Och det är en lyxig, härlig, enkel sidorätt att ha till fisk eller potatis eller vilka grönsaker som helst. Jag brukar oftast tycka om att använda hela rotsellerin, till exempel när jag rostar den. Men här inne gömmer sig alltid mycket mylla, ser ni där. Så att man måste tvätta den väldigt noga. Nu har jag inte gjort det, för jag kommer att skära bort det. Jag vill så att säga skala hela rotsellerin idag. Och ni ser hur djup de här gångarna går. Jag vill att min rotsellerin puré
är så vit som möjligt. Så därför vill vi inte ha med något av det här skalet inte. Det går lätt att skala den så här med kniv. Skära bort det vi inte behöver. Men om jag rostar till exempel rotselleri så skalar jag den inte utan jag tvättar den ordentligt. Nu har vi fått bort skalet. Jag kommer att koka rotsellerin i grädde. Man kan absolut koka det också i vatten, men det blir lite godare och lyxigare i grädde. Och jag kommer att avsluta purén med iskallt smör i små kuber som man kör ner med en stavmixer. Så nu har vi lagt i grädden. Vi har satt lite svag värme under. Och nu lägger jag i sellerikuberna. Och ju mindre kuberna är, desto snabbare blir de mjuka och färdiga. Och när vi gör puré så vill vi att grönsakerna blir riktigt genommjuka. Så. Vi vill att grädden ska täcka. Så jag tror att jag får sätta i lite mjölk. Och nu sätter jag i lite salt också. Mjölkprodukter kokar ju väldigt lätt över. Så håll svag värme. Håll ett öga på det. Och nu har jag ingen lock för den där så jag tänker laga ett lock av bakplåtspapper. Vi har en bit bakplåtspapper. Vi viker det ihop. Det är en sån här strut. Vi mäter från mitten till kanten. Där. Då vet vi att vi kan där kapa av det. Och det här blir ett väldigt bra fungerande lock. Men vi måste komma ihåg att här i mitten skära ett X. Så att fukt kan komma ut där i mitten också. Så att den inte kokar över så lätt. Där. Rotsellerin har puttrat här på svag värme. Och den är nu genommjuk. Den är underbar. Stänger av värmen. Och som ni ser det har avdunstat mycket vätska. Grädden har blivit ännu tjockare. Nu är tanken den att vi kör den riktigt slät. Jag använder en sån här mixer. Men man kan göra det med en stavmixer eller någon annan bordsmixer som man har. Jag börjar med att lyfta i av rotfrukten hit och häller i grädden. Allt eftersom det behövs. För jag vill inte att den i misstag blir för lös. Så. Sätter vi lite grädde i. Jag har kallt kubat smör. Ungefär 25-30 gram. Ja, salt sätter vi kanske inte ännu eftersom vi hade salt där när vi kokade. Så lägger vi lite citron. Man kan alltid sätta mera senare. Och så kör vi igång. Lägger i lite till grädde. Vi så underbar len rotselleripuré här att Den här purén kan ni förstås då laga med morötter och då skulle jag kanske koka dem i buljong eller vatten. Istället för smör kan man sätta i crème fraîche till exempel eller helt lämna bort också. Men den här är gourmetpuré. Hovmästarsås. En klassisk sås till lax i alla fall. Men har ni testat den med ost eller ägg till exempel? Det är också jättegott. Och den är hemskt enkel att laga. Fungerar lite som majonnäs. Men istället för ägg använder vi lite mer senap idag som binder ihop oljan.
Så här har vi en matsked Dijon-senap. Sen har vi 2 matskedar söt senap. 1 deciliter fint hackad dill. 1 matsked vitvinsvinäger. 1 matsked socker och 1 tesked salt. Och sen har vi 2 deciliter olja. En utan smak, använd inte olivolja. Den kan bli lite, ja, det smakar inte så gott. Så jag använder till exempel rypsolja idag. Vi mixar allting ihop och sist sätter vi i dillen. Nu lägger vi i senapen. Vitvinsvinägern. Socker och salt. Kör vi det här en gång jämnt före vi sätter i oljan. Och så börjar vi att hälla i oljan. Och nu har vi blandat i all olja i senapsblandningen och då sätter vi i dillen. Vad dillar du om? Ah, det doftar så gott, Ren. Det är mer att blanda in dillen. Vi behöver inte mixa dillen, inte. Det är bara att blanda in den. Det här blev underbart. Och så tar vi en och smakar efter. Att det finns tillräckligt med syra och salt. Oj, den där söta senapen. Woo! Det här är så gott. Det här är en ljuvlig sås att ha till laxen, sillen. Snart blir det nypotatisa. En jättegod hovmästarsås, verkligen snabb och verkligen god. Gravad lax, hur enkelt och gott får det bli? Själva jobbet här tar faktiskt bara några minuter. Sen lämnar vi den i kylskåpet 1-2 dygn, lite beroende på tjockleken av fisken och så här. Jag har här 500 gram lax. Vi har skinne kvar. Då håller jag vackert ihop den så att när vi skär den går det lätt och fint. Så har jag 50% socker och 50% grovt havssalt. Det går bra förstås med vanligt salt också. Det är ungefär 1 deciliter och 1 deciliter för en sån här bit fisk. En del sätter mera socker i än salt. För att då blir köttet på fisken mjukare. En del sätter mera salt, för de tycker om den saltiga fisken. Jag går där mitt emellan och sätter 50-50, så att vi får det bästa av båda världarna. Idag gör jag en helt grundgravad lax. Vi kommer att smaksätta den med dill. De flesta sätter ännu peppar på, man kan sätta fänkålsfrön, man kan sätta korianderfrö, du kan till och med hälla på lite alkohol. Det ger smak och det ger en lite fastare fisk också och det gör att gravningen går lite snabbare. Men idag gör jag riktigt bara grundgravad lax. Så vi grovt hackar upp dill. Och jag använder nu stammen av dillen för att grava med. Och den här härligheten sparar vi till exempel såsa med crème fraîche eller hovmästarsås eller att dekorera med. Vi tar en bit bakplåtspapper. Vi blandar ihop sockret och saltet. Vi lyfter den underbara fiskbiten upp på bakplåtspappret och så strör vi på sockersaltblandningen. Och om man sätter några andra kryddor i så kommer man också sätta dem nu vid det här skedet. Klappar vi det över.
lite mer här uppe. Den är ju mycket tjockare förstås än här. Här behöver inte finnas lika mycket. Det kommer att komma vätska ut ur fisken så att allting får nog av alla smaker. Och så lägger vi på dillen. Det är så vackert, det är så underbara färger. Så, nu är det bara att paketera. Härligheten. Och som ni märker, det går ju jättesnabbt. Men alltid när vi jobbar med fisk, eller med alla råvaror egentligen, köp en fin bit fisk. Då blir det mycket godare. Så lägger vi ännu lite foliepapper, man kan sätta plast runt, bara för att hålla den mera tät. Jag gör faktiskt ibland så i fiskbutiken att jag ber att få smaka en liten bit på fisken så att jag vet att den är tillräckligt färsk. Ett annat bra tips är att säga att jag ska laga sashimi, alltså i sushi, den där råa fiskbiten. Och då vet de att okej, den här personen vet vad den talar om, att vi ska ge riktigt bra fisk. För oftast har de riktigt kall färsk fisk där bakom. Ibland försöker de sälja bort det här lite äldre här före. Vilket är perfekt om du tänker seka den eller lägga den i ugnen. Men vill du grava den eller äta den rå, då vill du ha det där pinfärska. Så, nu borde det inte finnas allt för mycket luft heller där inne. Och så lägger vi ännu den i en form. För att som sagt, det kommer att rinna vätska ut ur fisken. Så om det här mitt paket inte är helt vattentätt, fångar den här det och inte kylskåp. Så nu väntar vi 1 till 2 dagar och sen ser den ut så här. Får jag bara fråga, liksom, vänta mig, var det så där enkelt? Det var så här enkelt, ja, så här snabbt går det. Jag hade begravningsceremoni. Så här vacker ser den ut. Och som ni ser, här är vätska som har runnit ut ur, eller kommit ut ur fisken. Så där ja. Vad vi nu gör är att vi skrapar bort allting. Jag kommer att skölja den under vatten. Torka den med hushållspapper. Och så är den färdig att äta och skära upp. Men jag ska visa er en fisk jag gjorde som jag smaksatte med rödbeta. Titta på det här. Tada! Har ni sett någonting vackrare än det här? Här har vi gjort precis samma sak. 50% socker, 50% salt. Och så har jag rivit en hel rå rödbeta som jag blandade med socker och saltet och la det på fisken. Och jag la faktiskt lite under också. Jag vet inte om det kommer genom skinnen, men det ser ju nästan ut som det skulle ha liksom dragit lite färg där också. Den har nu varit 1 dygn och den känns redan fast och fin och mjuk och fräsch och härlig här inne. Och så skär man alltså med en fileringskniv. Den är så här böjbar. Det här är min farfars gamla fileringskniv. Jag älskar den. Tunna skivor. Långsamma, långa drag. Och just vid skinnet så böjer vi kniven så här så kommer det inte med. Och på samma sätt fortsätter man. Och man kan absolut göra tjockare skivor om man vill. Men titta vad vackra skivorna blir. Och du har en lätt revetsmak med. Och det glömde jag säga. Jag har inte skalat rödbetan före jag grev den. Men jag har skrubbat den ordentligt ren. Så här enkelt är det att göra gravad lax. Och det är supergott. Och den håller lugnt i kylskåpet en vecka. Men håll den kall. Nu när laxen är skälld. Så kan du packa in den och sätta tillbaka den in i kylskåpet och den kommer vara kanske snäppen godare imorgon. Men det är ganska sällan man orkar vänta.
Vad händer under den här tiden den är i kylskåpet är ju förstås att de här smakarna drar sig in i hela fisken ännu mera än vad de har hunnit göra nu när den har varit ett dygn i kylskåpet. Men man orkar nog inte vänta. Vi kör igång. Ja! Där ser man, man kan inte vänta. Den där hörnbiten som du nu tog, den kommer att vara den saltigaste. Mm. Och godaste. Så här underbara, vackra laxskivor blir det. Underbar råvara laxen och gravad lax är en av mina favoriter.